Hej och välkomna! Ny film, nytt äventyr. Idag är vi så norr. Högt upp. Vi ska så långt upp i Sverige som man kan komma. Treriksröset. Här är vi både i Sverige och Finland just nu. Ja. Så. Och vi ska dit bort. Ska vi dit bort? Ja. Okay. Så häng med till Treriksröset. Till Treriksröset och se hur ett röse ser ut. Så är det någon av båtarna ska vi ta. Mm. Den eller den. Och det kostar 50 euro. 50 euro tur och retur per person. Skitdyrt. Sen är det 3 kilometer att gå till betong. Nej, nu avslöjar jag. Till röset. Och väljer man att gå så är det 11 kilometer enkel väg härifrån typ. Ja. Så, och man kan ta en väg och man kan gå den andra. Och sådär, så. Ja, man gör lite som man vill. Men Vi känner att vi har lite begränsat med tid. Ja, det går 2 turer om dagen klockan 10 och 3. Och så, finsk tid. Ja, och så stannar de i 2 timmar. 3. Men 3 timmar? Nej, två timmar. Ja. Ja, just det. Turen tar 3 timmar och kommer tillbaka. Ja, precis. Just det. En till halvtimme dit bort. Ja, och sen väntar han. Ja. Vi glömde nämna en grej. Vi är just nu, för att ta oss till Treriksröset så måste man ta båten som vi ska ta. Går från Kilpisjärvi, så vi är i Finland. Lite. Ja, nej, väldigt mycket i Finland. Jättemycket i Finland. Vi passerade gränsen typ 10. Vi är ju 20 renar. En mil bort, ja precis. 1 mil och 50 renar bort. Nej, inte riktigt så många. Ja, de var runt tull, kan ni se i Norge-filmen, sprang runt och över gränsen. De var inte helt organiserade kan man säga. Nej, men de flydde säkert till något. Smuggelrenar. Precis. De hade inte rent mjöl i påsen. Ren mjöl i påsen kanske. Där ja, nu är vi på båten. 100 euro fattigare. Precis. Och nu har man alltså en halvtimme dit. Sen har man en timme på sig att gå dit och en timme på sig att gå tillbaka och sen en halvtimme med båten. Ja, och det är sista båten för dagen. Så missar vi den så är det kört. Det är inga pengar tillbaka. Och det står på skylten att de bara kan köpa biljetter en timme innan. Det kan man inte. Kvart i kom de. Kvart innan. Ja. Men det kan ju vara bra att vara här en stund innan ändå för det är ganska mycket folk. Ja, det var jag kan tänka mig att 10 båten är ja, mera full. Mera. Ja, precis. Så nu åker vi. Snart åker vi. Vi lämnar. Här borta står Peppe. Ja, just det. Där uppe på höjden. Ja. Där borta vid pilen. Nej. Där borta på höjden, ja precis. På höjden där uppe. Ja. Vi står högst upp. Ja. Nu har vi gått av. Planen var att vara först och vi sist. Planen var att vara först och vi sist. Men vad sjutton. Ja. Det beror på hur många som stannar och puttar. Ja, precis. Ja. Så vi kan hitta några hjortron nu. Får vi leta på vägen. Ja. Jag har satt en timer, 2 timmar. Ja. Så det är tips. Lite lätt. Kladdigt sådär. Vägen fortsätter. Med spångar, spänger. Det var det. Mm, en spång för jag spänger. Var det så? Jag tror att det är så. Kommentera om ni vet vad det heter. Jag kommer inte ihåg. Jag vet inte om vi googlade. Jag tror inte vi gjorde det. Jo, jag tror jag gjorde det och då blev det spänger. Men det låter så konstigt. Mm. Jag vill ha det till spångar. Det är lite kladdigt här på vart. Återigen, ta inte finskorna. Nej. Ämna högklackade hemma. Även i grejer. Mm.
Det är ju i alla fall väl upptrampat. Hur mycket sal kan vi få ut där? Precis. Man blir skadad. Väldigt mycket björkar. Här lär det vara supergott så att säga. Eftersom det inte finns så mycket. Det finns ju ingen industri här. Det här är ju liksom... Ren björksav. Ja, nu tar vi om jorden här, bra. Ja. Det är tillräckligt glada att de ska växa. De är inte jättestora. Det har gått typ 10 minuter, lite drygt. Kommer kanske en tredjedel. Jo. Man får räkna en timme dit, en halvtimme dit. Fota en timme, halvtimme tillbaka. Jag tror det tar längre tid tillbaka. Ja, man fotar mer kanske på vägen. Ja. Här är inte mycket att fota. Men vi ska leta hjortron. Ja, precis. Vi kommer nog bli kvar här tills imorgon. Det får gå den här 11 kilometer. Snacka för dig själv. Va? Snacka för dig själv. Jag ska med båten. Men det är du som förvirrar dig bort i jakten på det perfekta lingonet. Jag ska hitta ett hjortron till att börja med. Ja. Men då kommer du hitta, då kommer du tycka. Ja, men det var ingenting. Då kommer du fortsätta att leta. Ja, men jag kommer inte missa båten. Det där är vatten. Vi måste. Jo då. Jag tittar mig runt. Tittar du runt? Ja. Har du en sightseeing? Ja, lite. Ja. Ett tips från coachen. Eller från, vad heter vi? Vandrarna. Äventyrarna. Vandrarna, invandrarna. Äventyrarna. Äventyrarna, ja. Det är det. Titta nu, kära blir på. Ja. Ja, de möts snart igen. Jo, det är det jag tänkte säga. Ta med vatten. För det är ändå 3 kilometer enkel väg. Och idag har vi perfekta vädret. Med inte ett moln på himlen. Och strålande sol. Det andra som är tråkigt med just... Perfekt väder. Perfekta vädret är att det blir så jävla tråkiga bilder på himlen. Man vill ha någon form av moln eller något. Man får gärna ge fan i att skymma solen, men man kan finnas där och se lite bulliga ut. Tillför någonting. Så att man slipper, man kan ju fejka och ta en himmel från någon annan bild. Det var tråkigt. Ja, det går att göra. Varför är det tråkigt? Ja, men... Det blir en bättre bil. Mm, det är fusk. Ja, för du har aldrig fixerat ett enda... Jag har aldrig lagt till några mål. Ja, men sprung, du har färger, ja. Du tar bort saker. Så. Same thing. Nej. Du slog mig. Gud, du tänker mycket när du går så här. Ja. De här träden, det är lite så här olivträds... Känsla bara, de är så små. Ja, just det. Det är som i Kroatien, det är kargt, bergigt. Mm. Och sen, så det är liksom... Går det en björklund nu? Ja, precis. Jag går inte i en olivlund utan en björklund. Ja, eller hur? Ja. Är han här? Ja, han är här. Okay. Mm. Nej, men det är lite sån, eftersom de är så, de är så korta här. Ja, de är så korta. Människor här uppe. Det är björkar i mitt slag. Mm. Smurfbjörkar. Ja. Därför du tycker de är så fina. Absolut. Klart det. Ja, det var en halvtimme. Det är ganska bra fast. Ja. Vi är fan inte framme. Nej, men det är vi nu snart. Det tar lite längre än en halvtimme att komma fram. Ja. Det är en kiosk när man kommer fram till en glass eller något. Ja, det kommer fram till värsta lyxhotellet nu. Är det så? Ja, med spa och grejer. Hur tar man sig hit då? Helikopter? Ja. Varför gjorde inte vi det? Nej, det finns inte ett skit här. Nej, inte ens ett röse. Nej, nu har du allt det.
en överraskning. Mm. Här, där är den. Ja, fan. Ser man inte upp så missar man den. Nej, det är inte den. Inte den? Nej. Nej, då. Det är inte den. Nej, det är någon annan. Det är mellan Sverige och Finland. Kanske. Eller? Det är nog 400 meter till. Jaha. Glöm allt vad rullstol heter. Det är det. Finns inte en sportsmössa. Mm. Oj. Härligt när det är halt här. Ja. Här var det vanlig mark när jag var här sist. Här var det liksom grus. Jo, men det kanske är det när det är ebb. Ja. Ebb och flod. Ja. Vilka fina. Så här är vi. Ja, precis. Nu har vi tagit smygehuk och treriksrös på 3 månader. Ja. På en och samma år alltså. Ja. Ett och samma halvår. 3 månader, nej. Jo, det är april. Slut på april. Ja. Så där står det Finland. Vad står det? Ah, här är Norge. Nu kan man backa. Precis, hur långt bak kan man gå? Nej, så här var det inte för 16 år sedan. Då var det mark liksom. Ja, vi är här. Så hej hej från Treriksröset. Och just nu i Finland. Precis, på andra sidan är man i Sverige och där är man i Norge. Så. Så det är lite trixigt att ta sig hit, men nu har vi gjort det. Ja, nu ska jag bara fota lite. Mm. Så nu är vi klara. Så ska vi tillbaks. Ja, vi har 1 timme och 19 minuter på oss. Det är längt. Jag ska dricka lite, tror jag. Och här är de som har gjort det här, tror jag, eller något. Mm, har du sett det då? Ja. Vi är alldeles ensamma. Ja. Kvar, inga människor. Och så här ser det ut då. Den lilla klumpen. Röset. Vi går bort till det andra röset. Som är mer ett röse, för det är faktiskt stenar. Ja. Mm. Nu är ju frågan vad det här är. Är det gränsen mellan Norge och Sverige? Nej. Fan. Vill om det är mellan... Norge och Finland Sverige. Kanske. Norge och Finland kan det vara. Mm. Det är där är vägen tillbaka till Kittisjärn. Goldahytt, det var det du pratade om. Det fanns något vindskjul, ja, eller vad det var. Ja, var det dit bort? Ja, 2,5 kilometer. Ja, det var vindskjul. Det här är 1764. Ja, och här är... Ja, precis. Ja, men då var det en gammal gräns. På 1700-talet, det var ju Sverige... Och där är en till. Då var det finsk. Finland var ju svensk. Uh-huh. Jag vet inte fan om det är norsk. Någon jävla gränser. Ni som vet, kommentera. Nedanför. Ni är förvirrade igen. Ska du nu? Jag ska ta en bild. Men där kan man förmodligen gå tillbaka till Kittisjärvi. Ja, vad är den där här nere då? 10 mil bort. 1 mil bort, va? Vad är den där nere då? Jag vet inte. Kolla där. Solur. Kolla där då. Finskt solur. Är det oklart?
Så. Är det första röset vi passerade när vi kom? Och där står det Norge, tror jag vi. 1900. Ja. Eller något. Är det någon gräns med någonting? Vi får norska gränsen. Bildgoogla eller något. Ja, eller något. Jag har gjort det. Vart var det utlovade på hotellet där? Jag känner mig lurad. Du får göra det. Och här var det, just det. Både titta. Det var ju någon så nära 3 km ifrån. Och Kilpisjärvere 12. Mm. Så när man sparar, vad blir det då? 100 kronor. Ja. Då kan man gå 1,6 km. Nej, 1,6 mil extra. Ja, och nu samma väg tillbaka då. Så i här. I botten på, nej, vid foten av det berget, där bor vi. Kilpisjärvi är där. Så det är dit vi ska tillbaks. Så det är en bit. Där med vi sa att det är rullstol svårt. Vagn. Rörelsehinder. Stora stenbumlingar mitt i vägen. Det är lite, vad heter det då? Inte trollstigen. Den vi var vid Kivik. Stens huvud? Ja, det var lite så här. Ja. Där var det ungefär samma terräng. Ja. Väldigt mycket sten i tid. Inte riktigt lika brant här. Nej. Det var det ju där. Ja. Och här är bitvis ganska bra. Här finns det verkligen tur. Här kommer vi halvvägs. Och då har vi 34 minuter till 2. Och vi har gått ungefär kvart 20 minuter. Ja, så. Det är ingen söndagspromenad. Nej, man får tina på. Det är lite tajt om tid. Jag tycker det är inte liksom avkopplande och man kan ta in och uppleva naturen. Man har 1000 spänn så borde man vänta en timme till. Amen. Vad sa vi? Alternativen var sämre. Alternativet var att gå 11 km. I sin egen lilla takt och då skulle det bli 3 timmar senare. Ja, eller komma med båten på dagen och åka hem på kvällen, möjligtvis då. Ja, precis. Om det går, jag vet inte om det går. Men förmodligen så. Det bara blir lite drygt. Speciellt som vi måste gå ganska fort. Ja, men nu börjar vi närma oss. Vi ser ljuset i tunneln. Vi har den där kullen borta. Tror vi. Nej, det är det. Ja. Det är då har vi har gjort... du fått se Treriksröset. Precis. Har vi gjort färdigt turen. Så klockan är 5. Strax efter 5. Så jag tog 4 timmar. Var det det? En timme. 3 timmar skulle det väl vara. En halvtimme dit, en timme där, en halvtimme hem. Ja, precis. Ja. Vad tyckte du då? Var det som du trodde? Du hade sett bild. Ja. Det hade inte jag när jag var här första gången. Nej, jag visste... Nej, det var, men det var kul att ha varit här. Nu har jag liksom varit på Sveriges mest norrut man kan komma i Sverige. Mer norrut kan man inte komma, så det är häftigt. Så jag har ju varit på båda ställena. Var det värt att åka ut med båt?
Ja, faktiskt, för det är en mysig tur med båten. Men... Här gick jag bakom. Ja, men det är trevligt. Ja. Men ja, hade det varit mer vältränad kanske man gått och hade varit lite lugnare. Ja. Liksom. Så. Nej, men det, ja. Man ska tänka på att man ska ha bra skor. Ja. Att man kan gå obehindrat. Ja. För det är en knepig terräng. Och sen så mygga. Myggmedel. Myggmedel. Ta med dricka. Men det går inte att kissa där. Nej, utan det får man göra någon annanstans eller i naturen. Ja. Och sen skulle vi väl kanske vilja skicka med de här att en halvtimme, timme till skulle ju inte göra någonting. Nej, och det var flera på båten som sa det också. Ja. Att det just nu, man hinner inte njuta alls. Nej, utan man bara gör. Nej, det blir väldigt stressigt. Ja. Mm. Så nej, men en timme till så hade man kunnat ja, myspromenera lite också. Yes. Så. Ja. Mm. Men har vi gjort det? Var det något mer vi tänkte på när vi gick där? Nej, det var nog det. Ja. Ja, så tack för att ni har tittat. Så syns vi snart i en ny film. Hej då.